Här är Hembygården med samhällen för drottningodling. Jag tror att det är något av samhällena som tänker svärma här idag. Sen igår har det varit massor med spanarbin som undersöker den här lådstapeln här med lådor och ramar som ska få vax i sig. Här är en vaxsmältare förresten. De har varit här sen igår och undersöker lådorna. Det kan finnas någon lämplig bostad här. Så det är massor med spanare som undersöker om det här är en lämplig bostad. Jag ska gissa att de kommer om någon timme. I och för sig.